Ja, vi hade alltså strålat ut över den här sändaren från Teknis i Stockholm. Och det var den enda sändaren, om man undantar den som användes nere i Göteborg av Chalmers. Men nu skulle det bli andra bullar. Nu skulle televisionen slå rot i Sverige. Och därför skulle man bygga en jättestor fin tv-station. Först och främst i Stockholm, i Nacka. Och det skulle bli en mast som blir över 300 meter hög. Och jag tyckte att det är ju tidernas tillfälle här nu att låta vår filmgrupp klättra upp in i den här masten innan den blir strömförande. Och samtidigt kunna filma ut över stan och de underbara bilder som kunde bli av alla honoratiores, radiochefer, alla uppsatta personer i vårt företag och televerk och regering som skulle samlas nedanför. Och det var en kylig dag det här. Men mot Nackamasten begav vi oss. Sagt och gjort, vi tog vårt pick och pack för att börja den över 300 meter höga klättringen uppför de inbyggda stegarna inne i masten. Nedanför stod Håkan Stärke till vänster, generaldirektör för Televerket, och statsrådet Sven Andersson, och flera gäster var på väg under det att vi klättrade in i den här lilla öppningen. Där kom Erik Mattsson, Johan von Utfall, Olof Rydbeck, radiochefen, och Sven Järring och många andra uppsatta personer. Före själva den högtidliga invigningen hade Televerket visat själva sändarstationen som låg skyddad och insprängd i Gråberget under Nackamasterna. Nu hade man också delat upp vad Sveriges Radio ska göra och vad Televerket ska göra. Det viktigaste för Televerket är nu att se till att det byggs upp ett nät av sådana här stora stationer så att televisionen inte bara blir en lyxföreteelse i Stockholm utan också kommer hela svenska folket till del. Ja, för oss där uppe i masterna blev det en riktig pers för filmgruppen. Vi var klädda i pälsar till att börja med och det var en ruskig och kall dag. Men allt eftersom bestigningen fortskred så fick vi hänga av det mesta in i masten längs vägen. Men då inträffade något som inte fanns med i programmet. Någon av oss, jag minns inte vem, blev helt enkelt oerhört kissnödig. Gudskelov så fanns det små hål in i masten. Och vi var så högt upp att vi faktiskt var osynliga från marken. Ingen visste förresten att vi hade smugits upp. Nej, vi var nog helt osynliga där uppe. Och sen så vi tog då den ganska mödosamma nedklättringen. Och vi hämtade våra kläder på vägen ner. Och så småningom så träffade jag Sven Järring då som hade varit med bland de inbjudna gästerna på marken. Och vi pratade lite om väder och vind och då sa Järring, ja vad hemskt ruskigt väder idag men det kom ett litet duggregn i alla fall.